Välkomna till en ny video och välkomna till ett nytt avsnitt av Clash Royale. Så, det är ändå lite mer saker som har hänt. Jag har kommentarskelet av mig. Jag sänker ljudet. Min picka. Jag ska bara kolla en sak. Min picka är i 5. Så vi tänker köra lite Clash Royale. Har jag ballon? Oj, det syns inte jag. Det var så länge sedan jag spelade här. Så, vänta. King Mike. I'm so lonely. Ingen online, men om någon joinar så vill jag fråga om Minion Hård. Tänker, okej. Okay. Så vi börjar med vår sista. Ja, suger. Okej. Okay. Så i alla fall. Det står att jag kan uppgradera något här, men jag vet inte vad. Här nere. Inferno Tesla. Så vi kör. Jag ser det på facecam om jag kan. Sådär. Jag kan köra. Men det skulle jag så. Jag kan inte se. Jag ska inte ha den. Jag kan inte se den sidan. Det kan inte heller. Okej, han fick jag den. Nu fick jag goblin där. Då fick jag ballon. Okej. What a great one. Damn. Okej. Bakom. Då är det på Hexan är det, okej Hexan. Hexan. Jag har nog kört bara i lägen. Jag har nog kört bara i lägen. Jag har nog kört bara i lägen. Kom igen. Upp. Yay, freestyle. Yay. Sänker igen. 85. Lagg. Jag tror det är väldigt mycket lagg. Vi laggar. Varför ska jag lagga? Varför? Never. Så nu om jag vinner 2 gånger till. Alltså 2 gånger. Om jag vinner 2. Alltså 2 stars. 2 gånger om jag vinner 3 stars. Okej, så nu kör vi. Okej, ganska dåliga kort, men jag tror vi kör Prince och Hog Rider. Eller ska vi ta dem? Okej, då vet vi din sida. Och du ska putta på min picka. Okej. Nu fick jag den. Jag ska bara göra lite mycket. Jag är lite bättre att jag ska vinna helt. Yes! Okej, jag dör den. Perfekt. Så ska vi skicka Minion Hård. Ja, vi skickar Minion Hård. Perfekt. De har Wilt. Jag hatar Wilt. Alltså, den är ibland. Det beror på vad jag använder någonting. Okej, vi samlar till. Okej. Inget. Det är bara inget positivt. Jag vet att mitt öde är något. Okej. Okej, då ska jag ganska lätt hem. Den kommer ta första dom. Hog Rider. Okej. Knuffa framöver till honom. Typ. Men jag tror de är knubba. Nej, det kommer inte. Typ. Oh ja. Okej, balloon. Balloon prince. Jag vill ha prince. Ja, okej. Okay. Jag skickar balloon först. Och
go. Okay. Okay, go in the mini pickup. Okay, come on, come on. Yeah. Okay, that means that. That was a real boost. I should just go away from that. Do whatever it is to me at all. You're perfect. I mean, don't send it. Okay, I'm taking my boom with my telephone. You can have boom with my phone also. Yes! Woohoo! 3 stars. Yeah, I need to. Ow! Okay, I should put it. Test the trophies. Okay, nio. Nio av 10. Men han är också i level 5. Okej, okay. Level 7. Hogg och Jansk eller? Nej. Jag sitter bara i min där. Vänta, han är säkert för 9 elixir. Jag sitter ut för 6 elixir just nu. Prince Holger? Jag tror det är Prince Holger. Jag vet inte. Men... Okej. Okay. Nu tycker jag. Jag tycker att han är klart. Så, det är det. Okej. Men till. Minipika håller upp dem lite. Minion Ward kommer att göra bra skada. Där kommer hans barbs. Vi ska dö med Witch. Witch. Så han hinner spara sina skräck. Sådär. Och då har vi dödat barbsen. Okej, han lyfta. Nice. Vi skickar barbs. Kom igen. Yes, vi kommer vinna. 3-9 crown har vi fått nu. Så vi har crown chesten. Och det är väldigt bra. Så. Där. Perfekt. Valkyria, Cannon. Jag använder aldrig Cannon. Okej. Nästa battle. Och vi kan få en ny free crown. Vi behöver vinna 4 gånger för få 4 gånger freestyle. Vad fan gör det? Oj, förlåt. Oops, förlåt. Dåligt ord. Are you kidding me? You don't think I got minion war, bro? Jag tror att han Iris. Iris kommer. Hogg. Okej, 2 slag. Det är inte så bra, men... Are you kidding me? Okej, de kommer ändå aldrig komma fram så. Witch. Och jag kommer... Okej. Det där var oförväntat. Minion pick ska komma. Barbs. Minion pick. Typiskt. Jag är min skiltvarning. Jag kan ta så. Jag är på kronor. Och det kommer att man hittar bara pip. En till. Då kan jag bara ta ut den. Låt det. Sluta lagga.
is what? What the heck? Hog Rider. Find Hog Rider. Nu är det dag lite. Att så fort han är här uppe i träd, då skjuter pissen. Okej, okay, tack för att bam. Okej, okay, det står 1-1. Det står snart 1-2. Balloon. Och Minionhård. Minionhård Hog. Kanske. Hog Rider, maybe. Okej. Okay. Bra puss. Ja, ungefär. Jag bara där skallt mig nu. Okej. Vi är på tornet. Vi är på tornet. Väldigt, väldigt, väldigt bra. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Bra gjort, Flett. Yes! 2 kronor. Jag tänker, den här skeletten som är just bara precis när vi ska komma från tornet. Och så där med witch. Men det är lite. Hur mycket är det till? Pekas. En gång till så kommer vi ungefär till Pekas Playhouse. Han är level 6, man. Minionhård, Prince, Hog Rider. Jag tror jag tar Prince. Okej, okay, Baby Dragon. Jag låter han få nudda tornet. Mina Pekka. Död. Ett torn nere. Det här. Jag låter mig få ta ner det där tornet, men då vet vi i alla fall att han har fireball. Så den där witchen kommer nog... Ja. Ja. Prince. Barbs. Barbarians. Vad ska jag göra åt dem? För jag behöver inte göra något mot dem. Ja. 3 points igen. Arena 4. Perfekt. Jag tror jag. Jag tror jag. Japp. Tackar, tackar, tackar. Okej. Vad ska vi använda för däck nu? Jag tänker att det här däcket är ganska bra. Men witchen. Det här är nog inte så bra i arena 4. Hog Rider är bra. Inferno, nej. Jag vet att den är ganska bra men är ganska dålig. Om vi hittar Pekka så blir det nice. Giant. Skeleton Army? Nej, jag vet inte. Skeleton Army, om han har pilar, jag Goblin Barrel. Ska vi ta Goblin Barrel? Jag vill ta Goblin Barrel. Vi testar. Ja, vi testar. Vi skyndar oss. För att tiden är snart ut. Videon är mellan 5, så... What's the matter? Okej, okay. Så Hog Rider. Lag. Nej, de börjar springa. De är döda. Mycket HP. 1800. Okej. Det vet jag inte. Det var inget. Jag gör också det. Jag filmar. Hello, my sister. Det är väldigt roligt som är runt. Okej. Det var tack för att kolla. Vi ses nästa gång. Vi är nummer 3 nu. Tack för att kolla. Vi ses nästa gång. Hej då.